händelsen, det var ju att man lade ner sår. Och då skulle de ha en demonstration i Horndal. Så då byggde man en kista på sågen i svart. Och gjorde ett demonstrationståg från sågen ner till trekanten där man hade en manifestation. Det var där det började. Sen, någon vecka efteråt, då får vi besked om att bruk även ska läggas ner. Och då brast det hela samhället alltså. Därför var droppen som fick bägaren att rinna över.